Så länge Jon, återkom gärna med den andra halvleken. Jag har nämligen fått lite sällskap här nere. Jag tror att han hellre hade suttit i omklädningsrummet nu och vilat efter 45 spelade minuter fotboll. David Mitov Nilsson, först får jag fråga, hur mår du? Idag mår jag bra då. Såklart, det var mycket tyngre lördags när jag fick beskedet från röntgenbilden att benbenet var av då. Så det var inga roliga tankar då, men det är mer positivt idag. Kände du direkt när det hände att det här är något allvarligt? Jag kände att något knakade när jag slog ner, men jag trodde aldrig det skulle vara så här allvarligt. Jag fick jäkla ont, men jag försökte ändå liksom känna på att om det gick att fortsätta. Och jag trodde väl i värsta fall att det kanske var en spricka, att just benbenet skulle vara av. Så ont gjorde väl inte, om man säger så. Hur tänker man där då direkt? Då? Börjar tankarna komma nu i hela året förstört? Det är alltså Champions League kvar. Det är stora saker som skulle hända i år. Hur liksom tar man sig igenom de tankarna? Nej, det är, alltså, det är inte mycket. Man kan inte älta över skadan och vad som kunde ha gjorts annorlunda. Det är en olycklig kollision. Liksom. Det är som det är. Man blir skadad av de här sakerna, Champions League och landskamperna med Makedonien mot både Italien och Spanien. Och sånt. Det är sånt man missar. Och en fantastisk säsong med det här gänget. Liksom. Men, ja, jag har haft lite skador förut under mina år, så man gör bäst bara att fortsätta, alltså, gå vidare och fortsätta göra så bästa situationen helt enkelt. Det är svårt att älta. Vi har pratat om Andreas Weikla i programmet tidigare här. Han kommer in och har inte stått så mycket. Om du kommer ihåg själv när du kom in som ung målvakt, vad är det man behöver för stöd av lagkamraterna och de andra målvakterna runt omkring för att liksom känna att nu är det jag som står? Nej, först och främst, det är en utsatt position, målvaktsposten, och jag tror en ung målvakt behöver verkligen är att känna stöd både från fans och medspelare, även när det går kanske lite sämre. Att ändå få förtroendet, liksom, att de pushar en och tror på en. Och det är det viktigaste. Sen tro på sitt spel och inte försöka göra något svårare. Utan du är ju ändå där, du är ändå här och spelar för att du är bra. Och han tränar med oss och liksom håller en bra nivå på träningarna. Så han ska tro på sitt spel och bara vara trygg i det han gör. Och sen det är klart, det är en annan situation att spela framför 16 000 än att kanske köra B-lagsmatcher, men det är bara att fokusera på sitt eget jobb. Har du fått något datum nu där du kan börja göra grejer, eller hur lång vila, fullständig vila är det? Först och främst är det väl 2 veckor nu där jag ska låta svullaren gå ner nu efter operationen. Sen ska jag väl försöka ändå liksom stödja på att känna på att jag kan träna överkroppen och allt annat egentligen som går att träna. Kommer hoppa på kryckor i cirka 10 veckor, kanske lite mer. Och sen får jag väl försöka börja träna lite mer benet och försöka få det på plats. Till slut har vi säsongen som har precis börjat här. Vi har ju naturligtvis tänkt mycket på Jan Andersson försvinner och så vidare. Hur tycker du att ni har hanterat och inlett säsongen? Nej, jag tror vi blev alla chockade och positivt överraskade för Jannes skull när beskedet kom. Men sen tror jag inte vi personligen har tänkt på det så mycket, utan glada för hans skull. Men sen har vi egentligen bara kört på. Personligen kände jag bara att man gick ut och körde sitt spel efter att vi hade fått beskedet där mot Kalmar. Och jag tror inte det påverkade alltså, ens fotbollsmässiga prestation så mycket. Men det är klart, det blir ju en annorlunda sits för framtiden, men så kommer träna oss just när vi har haft det så bra nu med Jan och med ett SM-guld i ryggen. Och då är man ju kanske känslig för vem som kommer ta över, och det är ju en svår position nu att fylla, men jag tror IFK löser det ganska bra. Vi önskar också dig all lycka med rehabiliteringen. Kom gärna tillbaka så snart som möjligt. Ja, det önskar jag med, tack. Ja, det är bra. David Mitov Nilsson åter. Vi är åter efter